Anna från bookshop.blog.se här. Idag ska jag äntligen spela in en video igen, för det är nämligen så att min syster är i Kanada och hon har tagit med sig vår enda bra kamera. Och jag har haft sån abstinens under hela tiden hon har varit borta och jag vill bara spela in en video och gärna en bokhåll också. Men idag fick jag låna min kompis kamera, så jag ska i alla fall göra min oktober TBR. För den behöver ju läggas upp någon gång innan oktober är slut. Som ni vet, om ni har läst min blogg, så kommer jag att ha ett skräcktema under oktober och jag är så taggad. Så jag ska visa er de böckerna jag ska läsa nu, och några av dem har jag redan läst, för jag är som sagt så taggad. Jag har två olika högar med böcker, och först har jag mina egna böcker och sen har jag några biblioteksböcker som jag har lånat, och det är självklart de som är mina egna böcker som har högst prioritet, men jag skulle gärna vilja läsa någon av dem från biblioteket också, för att jag, av de som jag har själv, så är det inga riktiga böcker om man säger så, det är bara grafiska romaner och eller seriealbum och noveller. Men här kommer i alla fall de som är mina egna böcker först. Först ut av mina noveller är två stycken av Selma Lagerlöf, och den första är Spökhandeln, och den har jag redan läst. Den var inte så läskig, men mer om det i min recension. Och sedan har vi Tjänstanden, som verkar handla lite om spöken, och jag är typ sjukt taggad. Sedan har vi den kända skräckförfattaren Edgar Allan Poe, som jag har läst lite av tidigare, och nu ska jag läsa hans novell Huset Ushers undergång, med det här jättefina omslaget. Jag har ingen aning om vad det handlar om, men folk säger att den ska vara läskig, och det är Edgar Allan Poe, så jag hoppas på det bästa. Sedan kan vi gå in på en bok som inte riktigt är med i temat, men jag har redan börjat läsa den, och den handlar ändå lite om monster och typ änglar och sånt där, så den, jag kanske smyger in den bara för att jag redan har börjat på den och vill läsa ut den i oktober, och det är Daughter of Smoke and Bone av Lainey Taylor. Så här långt har jag kommit och den är väldigt bra än så länge, men jag hann inte läsa ut den innan oktober, så jag kanske tar med den i temat även om den inte är så läskig. Sedan har jag köpt in lite seriealbum, om jag, när jag säger lite menar jag bara två. Men jag har tre seriealbum som jag ska läsa, och först ut har vi en serie som redan har påbörjat, och det är Lock and Key-serien. Jag läste första volymen tidigare i år, men jag läste faktiskt om den här om dagen för att jag tänkte börja på tvåan, men märkte att jag hade glömt en hel del. Så jag läste om volym 1 och ska läsa volym 2 så snart som möjligt, och jag är hur taggad som helst, för alltså första volymen är så bra, och den var typ ännu bättre när jag läste den andra gången. Så sedan har vi ännu ett seriealbum som sagt, och det är Witches av Scott Snyder och Jock eller någonting, och jag har hört att den här ska vara väldigt läskig och jag är jättetaggad, och kolla bara på liksom tecknarstilen, den är lite så här typ retro känns den som, och jag älskar färgerna, jag tycker att den, jag är väldigt exalterad för den här. Jag vet inte riktigt vad den handlar om, jag vet inte om det är övernaturligt eller om det bara är typ häxor eller om det är några varelser. Men jag ska läsa den snart och få reda på det. Som sagt, jag gillar verkligen tecknarstilen, så jag tror det här kan bli bra. Sist men inte minst av mina egna böcker är en bok som jag fick hem igår och som jag har velat läsa på riktigt i över ett år. Och det är Through the Woods av Emily Carroll, och den här också är så vacker. Liksom, jag orkar inte hur fin den här är. Och folk har faktiskt sagt att den här ska vara väldigt läskig. Jag ställer mig fortfarande lite tveksam till det. Det ska vara en så här lite en novellsamling nästan, fast i seriealbumsform. Och ja, jag är taggad. Som sagt, jag har väntat på den här boken i ett år. Fråga mig inte varför jag inte har köpt den tidigare. Nu går vi på de böckerna som jag lånat från biblioteket, och jag vet inte vilka jag kommer läsa av de här, men vi får se. Jag är ändå rätt taggad på typ alla. Jag kommer inte hinna med alla. Jag har en sån överambitiös TBR, men ja, ja. Först ut har vi Demonologi för nybörjare av Caroline L. Jensen. Och den här har jag lånat hem från biblioteket flera gånger för att jag vill läsa den, men jag har aldrig tagit mig för. Men det verkar ju vara min grej, för det är såhär demoner och helvetet, och ja, jag vill jättegärna läsa den, men det kommer säkert inte hända nu heller. Nu har vi ännu en bok, och den är väldigt känd, jag tror att den finns som film också, och det är Kvinnan i svart av Susan Hill, och den här ska väl vara lite så här typ 1800-tals skräckaktig, och kanske mer så här lite skrämmande miljöer, men jag ser fram emot den. Den är kort, men jag tror att den ändå kommer ta lite tid att läsa, för att den är så här lite gammaldags skriven, tror jag. Om ni har läst den får ni gärna säga om den var läskig eller inte. Sedan har vi en novellsamling som heter De odöda av många, många författare, och det är några av de här i som jag redan har läst.
några noveller alltså, och då kommer jag inte läsa dem igen. Men några av dem verkar intressanta, så jag kanske läser någon i alla fall och skriver en recension på. Och sist men inte minst har vi faktiskt två seriealbum igen. Jag vet, jag är typ helt fast i seriealbumsträsket just nu. Det är så skönt, det går ju så fort att läsa och det är så fina bilder. Så den första jag har är Djävulens fotspår av många människor. Och alltså, den verkar så bra. Det handlar också om djävulen och svart magi och många hemskheter, och det gillar jag. Och den är lite så här 60-talsaktig. Den är tyvärr svartvit, men de har så här 60-talsfrisyrer, och jag tror den utspelar sig typ 69. Och alltså, svart magi, djävulen och 60-talet kan inte bli fel. Så jag hoppas faktiskt att jag ska hinna läsa den här. Sist men inte minst har vi som en liten novellsamling fast seriealbum, lite Think Through the Woods igen, tror jag. Och det är från den väldigt kända H.P. Lovecraft. Och den är också svartvit tecknad, men det är väldigt korta noveller. Första novellen är typ 3 sidor lång. Så ja, jag kanske testar någonting här i. Jag har läst en novell av H.P. Lovecraft tidigare, och den tyckte jag inte var så jättebra. Men det kanske är bättre när det är så här seriealbumsform. Vi får se. Det var min väldigt, väldigt, väldigt överambitiösa TBR. Jag tror absolut inte att jag kommer hinna till alla de här böckerna, men jag satsar på att i alla fall hinna med alla mina egna böcker. Och det tror jag inte kommer vara omöjligt, för det är ju ändå bara seriealbum och noveller. Och jag ska försöka skriva recensionen på det mesta av det jag läser, och sen kanske komma tillbaka med en liten sammanfattningsvideo i slutet av månaden. Ja. Tack i alla fall så jättemycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Jag tyckte i alla fall det var verkligen kul att äntligen få göra en video igen. Så ja. Tack så mycket. Hej då!